10. Start 120. Vänster 4 plus. 50, höger 4 plus halvlång förbi lada. Litet krön, 40, vänster 2 minus. Vänster 2 minus. 50. Höger 5, halvlång över krön, öppnar och nyper. Till vänster 5 minus, 60. Höger 4 plus över litet krön, nyper över krön. Till vänster, ja, nyper över litet krön här. Till vänster 4, 60. Vänster 5 till höger 4. Vänster 5 minus 150. Vänster 5 halvlång till höger 2 minus förbi vägskäl. Förbi vägskäl här, så ja. 80. Vänster 3 träd ytter, nyper över krön. Höger 4, nyper över krönet här. Höger 4 sten inner. 120, höger 2 minus i vägskäl, 200. Höger 4 minus i vänster 5 över krön, 30. Höger 4 till vänster 5 minus halvlång till höger 4 plus smalt omgående vänster 3 plus, 60. Vänster 6 till sen höger 4 minus öppnar. Till höger 3 plus 80. Höger 4 plus 30. Vänster 4. 40. Vänster 2 nyper. Vänster 2 nyper. Höger 4 minus 50. Dubbelvarning. Vänster 2 plus öppnar halvlång till litet krön. Höger 3 plus vatten ytter. Höger 3 plus vatten ytter. 250. Kort vänster 3 minus till bro över krön. 100. Vänster 3 plus halvlång över krön till vänster 2 plus. Pass upp sten ytter. Vänster 2 plus sten ytter. 60. Höger 4 till höger 2 minus. Ja, här kommer höger 4. 40 höger 2 minus. Så är det 5. 50 höger 2 minus. Pass upp sten inner. Till höger 5, 80, litet krön, 30, höger 3 plus, 4 plus 150. Litet krön förbi lada, 150. Pass upp, vänster 3 plus över krön, förbi vägskäl, trångt. Till dubbelvarning, litet krön, 120, höger 4 plus smalbro. 150, vänster 6 över krön, kinks, 350. Vänster 6 över litet krön, 100, vänster 3 plus sten inner, vänster 3 plus sten inner, 200. Krön, 250. Så kommer den tvär hårnål vänster i vägskäl mellan hinder, öppnar dåligt där framme, ser du där? Ja, vi ser runt balen. Så börjar det lite dåligt. Till höger 4 minus 60. Höger 3 plus 60. Vänster 4 plus nyper. Vänster 4. Vänster 4 plus nyper. 100. Och sen är kort höger 2 plus. Till höger 2. 50. Sen höger 4. Vänster 3. Sten inner. 120. Så är det krön till, pass upp, sprätt 200. Och så sprätt 120. Och så är det vänster 1 i vägskäl här uppe, tror jag. Ja. Ja, det är framme, förlåt. Ja, det är lugnt. Till krön.
högerrön förbi eldtorn. Ja, det är där borta. Så är det trångt. 60, höger 2 minus över krön. Höger 2 minus över krön, 40. Och så är det vänster 2 minus nyper. Vänster 2 minus nyper. Till höger 2 smalt, 180. Pass upp, lyft förbi eldtorn 60, krön 150. Och så är det krön förbi eldtorn 180 och så är det tvärhåll höger i vägskäl över gupp. Här ja. Så är det 60 och så vänster 4 minus. Vänster 4 minus. Sten inner 80, hög vänster. Vänster 5 minus till, pass upp, höger 4 minus över krön, sten inner till vänster 4, sten inner 50 och så är det höger 2 plus, sten inner 150, lyft 150, litet krön 150 och så är det krön 30 höger 2 plus, krön 30 höger 2 plus. Oj förlåt, där framme är det höger 2 plus. 450. Höger 5 minus över lyft förbi eldtorn 80. Höger 5 minus. Och så är det höger 5 minus genom bom 100. Höger 4 mellan stenar 100 och så är det höger 4. Vänster 2 minus sten inner. 120. Vänster 4, 150. Tvärhåll höger i vägskäl, sten inner. Så är det krön 150. Litet krön 100. Och så är det lyft vid skylt 200 över 2 krön. Vad kommer sen? Ja, litet krön 120 och så är det, pass upp, lyft 150, höger 5 i tvärhåll vänster, bromsa, bromsa. Höger 5 och så i tvärhåll vänster. Så är det 50 och så höger vänster 5. Vänster 5, 100. Höger 5 minus över krön 60, höger 5. 50 över krön, vänster 4, och så är det 50 över krön, vänster 4 minus 250. Höger 6, 100. Höger 6 här då? Ja, höger 5, 5 nyper 4, pass upp trångt, 120. Vänster 5, 200. Vänster 4 plus över krön, pass upp 50, höger 1 i vägskäl. 4 plus 50 över krön i vägskäl. Smalt 100. Litet krön 60, vänster 3 minus, pass upp sten inner. Höger 4 halv, minus halvlång 100. Vänster 5 minus till höger 5. Vänster 4 till höger 4 plus halvlång 80. Krön trångt höger 4 plus halvlång till vänster 4 minus. Ja, vänster 4 minus och så är det höger 1. Det går. Så är det krön till höger 380. Vänster 4 minus 50 och vänster 4 plus. Till vänster 5 över litet krön 150. Och så är det vänster 4 plus 60 och höger 2 plus. Förbi vägskäl öppnar halvlång. Höger 2 plus förbi vägskäl öppnar halvlång. 60 vänster 2 plus. Vänster 2 plus. 80 höger 4 plus 60.
Höger 4 minus halvlång till litet krön. 50 vänster 4 plus 100. Höger 5, 40 vänster 4 minus. Vänster 4 minus 40, höger 4 minus. Höger 4 minus 80. Vänster 3 minus 50. Höger 4, pass upp sten inner, 80, vänster 4 minus halvlång, pass upp till hornhål höger. Ser du hornhål höger här uppe? Sten inner. Bra Viktor. Till vänster 4 minus. Till höger 4 minus. 300. Litet krön vid skylt 100. Och så är det krön 80, litet krön, vänster 4 minus. Vänster 4, ja. Vänster 4 minus. 300. Och så är det vänster 1 i vägskäl, efter låda. Ja, det. Ja. Bromsa. Så är det höger 4 plus. 150. Vänster 5 minus. 60. Vänster 4, sten inner, 80, krön till litet krön, 180, lyft 500, lyft 500, och så är det krön 40, oj det är nog lyftet det där, det är rakt, ja, och så är det, nu är det 40 efter det här, och så höger 4, över krön, nyper något, höger 4, sten ytter, dubbelvarning 150, så kommer en chikan. In på håll till vänster, håll till vänster. Trångt mellan träd. Krön 80, vänster 5 minus 80. Vänster 5 minus 80, höger 5, 120 och så. Så det är kort på håll vänster i vägskäl. Bra. 60, höger 5 minus 60, höger 6 över krön, halvlång, nyper över krön, så nyper den över krönet, 60 och så är det vänster 5 minus till höger 5 minus 80, krön till höger 4, krön till höger 4, till vänster 4 över krön, 100, vänster 4 över krön, 100, vänster 3 minus 250, höger 5 minus 80. Sen vänster 5 minus öppnar halvlång och nyper 80. Så nyper han här och så är det mål. 200 stopp.